Varför blev många upprörda när Göran Persson gjorde sin höftledsoperation? Ja, för att många ansåg att det var huvudet det var fel på. Inga sossar i publiken här. För att han trängde sig för i vårdkön. Efter terrorattacken i Madrid skickade de flesta länder sina stats- och regeringschefer. Vad skickade Göran Persson? En Aladdin-ask. Just det. Röja på er. Biträdande finansminister Gunnar Lund. Vad sa Göran Perssons förra fru att hon aldrig hade varit de senaste 5 åren under deras äktenskap? Mätt.